Igår så städade jag bland mina noter i min, eller jag städade i min bokhylla och hittade en not på en låt som jag skrivit för 3 år sedan. Och det är en köksvals. Och den har jag skrivit till mina idoler som är Sonja, Svea och Torsten. Som är fantastiskt fina människor. Som jag är väldigt glad över att jag har känt hela mitt liv. I princip sedan jag var 4 i alla fall. Och de är fantastiska. I år så fyllde alla 3 90 år. Så att här får de sin låt igen. Köksvalsen.